Niklas här på Rackspecialisten. Befinner mig på tennisbanan där jag precis har provspelat Babolats nya Pure Drive-serie. Pure Drive-serien är en serie som har varit väldigt, väldigt populär under många år. Och framförallt till dig då som söker mycket fart och kraft i ditt spel. Kikar vi lite på den modellen jag håller i just nu så är det då standardvarianten som de kommer med en vikt på 300 gram. Man jobbar med en träffyta på 100 square inch och ett stängningsmönster på 16x19. Kollar vi lite på teknologierna i racketen så tycker jag vi kan börja med att nämna HTR System. Som det att man har gjort racketen lite mer vridstyv. Det här kommer då att göra att den genererar ännu mer fart och kraft i ditt spel. Så lite mer power då jämfört med den tidigare varianten. Kollar vi vidare lite så jobbar man då med FSI Power Technology. Vilket då innebär att i själva, där senorna går in i ramen, kallat bumpen. Så i hålen här så är de formade som en diamant och är lite större. Det här kommer då att göra att senorna får röra sig lite mer i hålen. Och lite mer rörelse på senan gör ju då att det blir lite mer katapulteffekt och du får mer fart och också mer spin i ditt spel. Kikar vi vidare lite så, Babolat har ju länge varit stolta över att de jobbar väldigt mycket med dämpningssystemet som då kallades Cortec tidigare. Då har man då vikt upp den precis över själva greppet på racket. Nu har man vidareutvecklat det ytterligare och lagt in det över hela racketramen. Det här är någonting som kallas SVX Pure Feel. Och det här gör ju då att då du väl smäller till bollen så kommer det att reducera vibrationer på ett ännu mer ordentligt sätt. Vilket gör att det blir lite snällare mot armen, du får lite skönare och mjukare träffkänsla. Och jag tycker också att det blir faktiskt ett lite annorlunda kling, lite annat ljud när du väl träffar bollen. Kollar vi lite på de andra modellerna. Det här är en serie som då är väldigt, väldigt populär. Så Babla tänker då att det här ska vara ett racket för alla olika typer av spelare, åldrar, kön och liknande. Och då har man ju då lagt den med flera olika vikter. Där vi har till exempel Pure Drive Touren då, som är den tyngsta på 315 gram. Vi har Pure Drive den vanliga som väger 300 gram som jag håller i här. Vi har Pure Drive Teamen på 285 gram. Pure Drive Lite på 270 gram. Och så den allra lättaste tanken då för till exempel junioren som kliver upp på ett fullsize racket. Pure Drive Superlight som då väger 255 gram. Kikar vi lite på hur de betedde sig i spelet då. Och då var det faktiskt framförallt Pure Drive den vanliga 300 gramman som jag provspelade idag. De andra har ju samma specifikationer i övrigt förutom vikten då. Och 300 gram är den som träffade mig lite mer rätt utifrån mitt spel. Det är ett racket då som erbjuder väldigt, väldigt mycket fart och kraft i spelet som då teknologierna säger. Den bygger väldigt mycket på att du ska stå från bakplan, trycka på med mycket kraft och fart och styra spelet och manövrera därifrån så att säga. Jag tycker att är du en spelare som söker lite mer kontroll, precision, kanske gillar att kliva in i banan och kunna trycka på och få bollen lite mer dit du vill, så är den lite för flygig. Jag personligen till exempel spelar generellt sett med ProStaff 97 som är väldigt kontrollracket. Det blir lite mycket fart för mig. Samtidigt så har jag inte riktigt spelat lika mycket tennis under den senaste tiden. Och då träffen kanske inte riktigt är precis där jag vill, så tycker jag faktiskt att Pure Driven hjälper till väldigt mycket. Och då gör att även om jag kommer lite fel till bollen så kommer jag att få en väldigt skön och trevlig träffkänsla. Framförallt om i den här vidareutvecklingen av dämpningssystemet också i själva racket. Så att ett racket för dig som gillar att trycka på mycket fart. Jag tycker framförallt till exempel i surven är ett slag som jag tycker alltid är en fördel med att få lite extra kraft och power helt enkelt. Så där har jag alltid gillat till exempel Pure Driven då i dess fart och hur den genererar i form av kraft. Vilka skulle rekommendera racket till då? Jag tycker det är ett racket som passar en väldigt, väldigt bred range spelare. Just med tanke på att den är 100 i träffytan i square inch så blir den väldigt förlåtande. Så jag tycker att är du helt nybörjare så kan du kliva på en Pure Drive just för att du kommer inte bli så hårt straffad även om du kommer fel till bollen. Och du får väldigt mycket hjälp med farten och kraften, vilket kan vara bra då du kanske inte har kommit helt ordentligt med din teknik, inte kan det helt klockrent eller kanske inte riktigt har den här timingen och då kommer lite fel ibland. Det är också ett racket som är väldigt, väldigt populärt bland även tävlingsspelare till och med på touren. Där många då trivs med den här farten och kraften som racket genererar. Och är det så att du är så pass duktig att du kan hantera den farten så är det såklart alltid en fördel att kunna slå lite hårdare. Både från bakplan men också klart i serven. Så jättetrevligt racket tycker jag. Och som sagt var klockrent val och har sedan länge varit en absolut favorit om man ser till fartracket där ute på marknaden. Är du lite osäker på vilken av alla de här vikterna som skulle passa just dig bäst utifrån din spelarnivå och din spelstil? Så kontakta oss på Racketspecialisten så försöker vi guida dig lite till vilken modell som skulle passa just dig bäst och göra dig bäst på tennisbanan. Tack så mycket! Vi kör den sista då. Har du någon?